Varmt välkomna hit in i studion. Vi har fått besök av världens bästa Elinor Svensson. Oh, det är dags för nöjesnyheter. Du är varmt välkommen. Tusen tack. Det är ett superladdat nyhetssvep idag faktiskt. Det kommer handla om nakenchocker, Blondinbellas nya kärlek och Så mycket bättre som har premiär under lördagskvällen. Men framförallt så måste vi prata om... Ja, jag kan gissa, va? Ja, gör det. Idol. Ja, exakt. Det var ju, jag tog fram de här för att förklara för den som kanske inte såg Idol under fredagen, att det var svenska hits som var temat. Men det slutade faktiskt med tårar för nästan alla Idol-deltagare. Även de som åkte ut. Men framförallt då från Magnus. Och Magnus träffade jag tillsammans med Nicki Amini direkt efter att han fick veta att han tvingades lämna fredagsfinalen. Som vi sa till dig också, vi upplevde ju att liksom kvällens framträdande, du hade ju verkligen dels tagit till dig av den feedback du har fått från oss och verkligen liksom kämpat hårt för att hålla det på en bra nivå. Och det gav ju resultat i framträdandet. Men sen så är det ju klart att det är liksom upp till tittarna, och det var det jag sa till Magnus innan du klev fram här. Att det är det han ska ta med sig, den utveckling han har gjort, för den är enorm från när vi träffade dig i Skellefteå. Eller hur? Ja. Och liksom bygga vidare på det och ta tillvara på all den liksom coaching och de tips du har fått. Och inte, alltså det tar ju inte slut här, man måste ju fortsätta kämpa. Ja, jo, men så är det. Det är ju någonstans i allt det här nu som man måste börja förstå att det är nu det hårda arbetet börjar. Ta med sig det här man har haft och fått lära sig. Liksom, jag har ju redan fått ut mer än vad jag trodde att jag skulle få ut av den här tävlingen, både som människa och artist. Så att... Det blir hem och krama om min dotter och ta igen lite förlorad tid. Sen ska jag väl... Ja, vi får se vilken tråd man betar av först. Det är i sig en vinst. Absolut. Eller hur? Ja, Magnus, här är jag ju lite lågmäld såklart, men jag har fattat det som att det är en ganska trevlig prick, eller? Ja, men verkligen. Då kallar han idolpappan. Han är ju pappa till sin dotter i Östersund, men han har också varit som en pappa för idoldeltagarna. Erika berättar bland annat... Jag råkar håna henne lite för det här. Det var inte meningen, Erika. Massa kärlek till dig. Men att han lärde henne tvätta. Oj, det var kanske på tiden. Ja, men det var lite så jag kände också. Och jag sa det till henne och då var hon så här, ho! Men nu kan hon det i alla fall. Jättehärligt. Och hon var en av få som faktiskt inte grät igår efter man fick veta att Magnus åkte. Men den som hängde löst tillsammans med Magnus var Noah. Och det var hans namn som ropades upp. Han fick vara kvar, men det var han som nästan bröt ihop mest. Och han lämnade idolscenen direkt efter. Och när jag väl fick tag på honom så var han fortfarande väldigt skakad. Hörru! Ja. Hur mår du? Inte så jättebra. Jag är chockad, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså jag är jätteglad att vara vidare, men det är ungefär som att ställa storebrorsan mot lillebrorsan i slutet. Noah, han har blivit van att stå där på scen, va? Och vänta på ett beslut. Hänga löst. Mm. Och otroligt ledsen var han. Han var den som kanske bröt ihop mest igår. Men det som kanske är lite chockande tycker jag, det är att även programledarna förklarar att de är som en familj med idoldeltagarna. Och Gina Dirawi är en av dem som berättade om det här under fredagskvällen. Men du Gina, jag har inte träffat dig sen Mellon. Ja, det är helt sant. Hur mår du? Vad händer? Jag mår bra. Nu står du här på Idol. Ja. Hur känns det? Du har väl visst träffat mig sen Mellon. Jag har ju sett dig, eller kanske, jag vet inte. Ja. Nog om det. Okej. Okay. Vi pratar inte Mellon, vi pratar Idol. Ja. Hur tycker du att det gick idag? Jag tycker att programmet var extremt spännande. Jag tycker att det gick jättebra. Extremt känslosamt, men... Ja, det är så det blir. Alltså, vi har ju också kommit idolerna så extremt nära. De är varandra väldigt nära. Vi är så liksom långt in i tävlingen, så det kan inte annat än bli det egentligen. Men varför blir man så chockad när någon åker ut varje fredag? Eller man, alltså idolerna. Nej, men jag tror att de har en sån... De har verkligen en extremt tajt relation. Och både jag och Per har också det med dem, vi ser dem varje vecka, vi pratar, hur mår ni? Och när man får en relation till någon så tror jag att man inte kanske
man tänker inte så det här är en tävling, du ska lämna, utan man tänker mer att jag tycker om dig, jag vill gärna träffa dig igen nästa vecka, men man har liksom inte, ja, men jag tror att det är den grejen liksom. Ja, en av programledarna där, Gina Dirawi. Hur sköter de sig, Gina och Per? Det var ju en hel del referenser igår även till det som pågår utanför Idolstudion. Exakt. Det skämtades ju lite om det som händer på TV4 just nu. Det är ju en stor grej som såklart är den största nyheten som man kanske skulle kunna sitta och prata en hel kvart om här nu. Men jag tänker att vi har pratat nog om det och måste lyfta lite andra nyheter även i det här sammanhanget. Och vi måste hinna prata också om premiären i Så mycket bättre. Det är Uno Svenningsson som får dra igång Så mycket bättre i TV4. Men han blir totalt dissad direkt i säsongstarten. Och spoilervarning på det här inslaget. I Stockholm. I den kyrka där mina föräldrar var så fanns det ett musikcafé som heter Bläcktornet. Och jag satt där och jag var kanske 10-11 år. Satt längst fram med min glass och liksom tittade på det här bandet. Och jag minns att det var liksom någonting helt nytt. Man hade aldrig hört någonting liknande. Det var någonting liksom skevt med Freda som inte fanns i frikyrkans perfekta värld. Jag var otroligt fascinerad. Jag var liksom så här kluven, men jag drogs liksom till det här väldigt starkt. Och så kom ni tillbaks till Stockholm. Ja. Och då var jag där med min kompis Erik. Och vi, när du var borta då så såg vi att bandet stod liksom backstage. Då kilade vi fram till Arne och sa det att fan, vi gillar er som fan. Alltså, era gitarrljud och så här. Men den här sångaren, alltså, ska ticka honom. Alltså, han låter förkyld. Och du vet, vi var 12 bast. Vi hade inte kommit till målbrottet än. Vet, Arne, 2 meter lång, han såg helt chockad ut. Alltså. Ja. Samma sommar så slår de igenom stort. Och jag fattar ju hur fel jag har haft att han är en helt fantastisk sångare. Succéprogrammet drar igång under lördagen alltså. Det är många som har väntat på detta och det är ju naturligtvis många personligheter med här som kommer göra rubriker framöver. Elinor, du får säkert jobba en del med det här programmet. Ja, men absolut. Man kan läsa det i söndagstidning garanterat. Och något annat som händer under söndagen, det vet ju du. Temptation Island på kanal 5. 21.00 där, men här på Expressen TV har vi ju släppt upp snacket redan under fredagen. Och jag ska inte prata för mycket om det för att jag har klippt ihop små highlights. Så att, vill man inte se en bit av uppsnacket så får man gå in på expressen.se/tv och se hela. Annars kan man spärra upp ögonen nu. Men vadå snabbt? Oj, oj, oj. Alltså jag kommer inte lämna det här än. Så ni vet. Nej, jag märker det. Ingen som gör det. Oj, det börjar bli varmt här. Oj, jag känner också faktiskt. Så. Egentligen det kan vara så en kyss. Det var det jag och Kristina hade sagt innan. Men sen det finns ju mycket som kan tas fel och sen som kan se fel ut som man kanske kan ta på det sättet. Alltså vi måste klippa in en orm här som ni slingrar. Snälla. Allvarligt. Ja, såg ut som en härlig soffa där med lite god bakgrund och även lite hett i studion, va? Ja, men verkligen. Det är ju Denise och Oliver som gästar veckans uppsnack och det blir verkligen hett. Denise visar rumpan, Oliver visar magen som vi ser. Och anledningen, den finns ju såklart under hela uppsnacket som finns på expressen.se/tv och på YouTube. Och vill man ha en direkt länk om man tyckte att allt det här var rörligt, rörigt. Både rörligt och rörigt. Ja, precis. Så kan man ju gå in på våran Snapchat. Där finns en direkt länk och på Snapchat heter vi expressen-noje. Och där hittar man också mycket roliga grejer med... Från Idol bland annat. Ja, med Elinor bland annat. Ja, med dig kanske. Kanske jag kommer hit och... Ja, men du, vi måste hinna med en sista grej också. Jag nämnde ju faktiskt Blondinbellas nya och så gjorde jag så här. Kärlek. För det spekuleras lite kring vem det var som var Blondinbellas plus en under gården. När var det nu då? Fredag, lördag? Nu minns jag inte. Men under helgen i alla fall så var Blondinbella på en välgörenhetsmiddag i Stockholm. Och då tog hon med sig en plus en. Och som sagt, det spekuleras i om de är ett par. Och vi ska se om vi får se hur han ser ut. Här är han. Han heter Hampus. Är 27 år gammal och var alltså Blondinbellas plus en under den här välgörenhetsmiddagen som var i Stockholm i den här helgen.
Men ska också säga så att det är ingen som vet om de är ett par. De var på middag ihop i alla fall. Precis. De hade fina kläder, det var frack och lite härliga klänningar. På tillställningen var också prins Carl Philip och prinsessan Sofia. Så det var ju en fin tillställning. Verkligen. Så vi vet inte, men spekulationerna kan i alla fall sluta lite här. För att det är Hampus 27. Som var med Blondinbella. Precis, Isabella Löwengrips kan man väl också säga. Mm. För den som kallar henne så. Ja, vi har varit inne på mycket där. Både Idol, Så mycket bättre, Temptation Island, Nöjesvärlden står ju inte stilla. Nej, verkligen inte. Och att hålla utkik på i veckan också, kommande veckan om vi ska dra det lite kort, det är ju såklart Paradise Hotel, kan vi nämna. Du brukar nästan ta upp det här, om jag minns rätt. Precis, jag puffar lite då. Vilka dagar är det ni kör? Ja, men precis. Här i Expressen TV kör vi ju på onsdagar 21.45 och så kör vi vår Facebook Live 21.20. På Expressens Facebook-sida. Och sen så har vi också, måste jag puffa för, träffat Gunilla Persson som kommenterar just det här programmet. Och eftersom du och ni har kollat på vårt uppsnack senast så vet ju ni vad hon tycker om Paradise Hotel. Hon tycker ju att TV3 ska lägga ner Paradise Hotel. Och hon är ju själv på kanalen. Vad tycker kanalen om det här? Vad vet jag, men det går ihop. Och apropå det så är det ju faktiskt Hollywoodfruar också på tisdagar. Får man inte heller missa. Jag har tjuvkikat på nästa veckas avsnitt redan nu. Och det blir verkligen hett. Gunilla kommer, spoilervarning, att bryta ihop i tårar. Det handlar om katter. Otroligt känslosamt när Gunilla Persson träffar de här 7 miljonerna. 7 miljoner katter som är hemlösa, hon träffar inte alla. Men nej, som du var. Det hade varit sjukt. Men hon, det blev otroligt tufft för henne i alla fall. Och sen kan jag nämna kort Bonde söker fru, men framförallt så mycket bättre premiären som är under lördagen. Ja, Elinor, du har schemat fullt. Det är underbart att ha dig här i studion. Ja. Stort tack för alla inslag och alla berättelser och alla puffar framåt. Ja. Vi vet vad som händer nästa vecka. Tack själv. Alltid ett nöje här i Expressen TV. Tar vi en kort paus, men naturligtvis snart tillbaka och då blir det lite andra nyheter.